tvåan brukar det vara berggrund. Så... Nej, jo. Det måste vara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Men 11 brukar man. Så här ska jag gräva. Rakt fram då. Redstone. Bra. Men jag behöver inte det. Men varför XP i och för sig? Jo. För XP skulle inte för att det är redstone. Så jag fick XP, men jag behöver inte den där fula redstone. För jag vet hur man använder det. Men jag behöver inte det just nu. För jag är ingen. Jag pausar tills jag hittar något väldigt... oj. Tills jag hittat något väldigt värdefullt. Jag kommer snart. Mera guld hittar jag nu. Och jag har grävt en tillgång. För det var en grotta. Där på den första som jag grävde. Så ja. Så att nu har jag 13 guld. Men jag har hittat mycket redstone, men det är inget värdefullt för mig i alla fall. Så jag återkommer när jag hittar något annat värdefullt. Lapis! Mer lapis. Så nu är jag tillbaka. Det jag nu har hittat är lapis. Rätt mycket som ni såg. Guld. Som jag ska smälta. Jag kan börja ha den där på smältning också. Och guld. Alkohol jag hittade kan jag lägga i varsin. Så det var mitt äventyr i grottan. Och nu är avsnittet på 36 minuter långt. Och det jag tänkte börja med nu. Då är övervåningen. För att, jag vet inte varför egentligen. Så att jag måste börja hugga lite, vad heter det, björkträ. Men avsnittet tar nu slut. Tack för att ni har tittat. Lämna tumme upp, kommentera, prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Och jag vet inte vad det blir då. Det blir säkert något jättekul. Hej då! Ciao, bow.